Oh, die eerste naar een kit. Müssen wir? Müssen wir? Ja, det var faktiskt överraskande. Nu drog jag faktiskt lättare upp på högre tryck alltså. Det kan vara att det kanske lite fräschare ben men. Det är klart det blir ju väldigt väldigt mycket motstånd när du är på det kraftiga trycket. Och kanske att du får sparka knastarna lite mer. Ja, vanskelig att säga. Men det var helt överraskande. Jag kan inte dra på 3,5 eller. Ja, du säger det ja. Riktigt, riktigt. Det är intressant alltså.